Och vi kommer dra igång en helt ny serie på kanalen. Vi kommer bli fett kul. Så jag tog fram lite grejer och jag vet inte om det här kommer fungera. Men jag tänker att vi testar. Det blir en jävligt rolig grej. Ja, let's go, let's go. Och idag är det leg day också. Vi ska köra benen av gymmet. Har vi lite bara alla möjliga grönsaker här. Nu ska vi helt ärlig hur det här kommer smaka. Good fucking morning guys, välkommen till en video, fett kul att ha er här, hoppas ni mår dunder. Jag är nyvaken, klockan är alldeles för mycket, jag satt uppe alldeles för länge igår och gibbade lite, men det var jävligt kul, ska inte ljuga. Fan, det var länge sedan jag gjorde så här vlogs, alltså det var brutalt länge sedan, jag missit, gjorde, okej, det var typ min födelsedag, vilket var en vecka sedan. I alla fall, klockan är mycket, jag vaknar sent idag och det är nästan så att jag inte vill vida kameran ditåt, fast jag tror ni redan sett. Alltså, det ser för jävligt ut i rummet. Nej men alltså, bara kolla, det är kläder överallt och det ligger bling plong bling plong. Alltså det är så här, det är, nej. Alltså bara kolla hur mycket nockos jag har staplat där. Det är liksom burkar där bakom också, det är, och det där är bara på typ så här 2 veckor kanske. Nej, det är knasigt, bara, right? Okej, okay, så idag är det ett onsdag, vad är det för dag idag? Fredag var det då, oh my god, what the fuck. Tjena. Okej, damer och herrar, idag är det fredag. Och idag ska vi göra en gymvlogg, träningsvlogg. Och vi kommer dra igång en helt ny serie på kanalen. Vi kommer bli fett kul, alltså jag är extremt taggad på det här. Jag vet inte vad den kommer heta, alltså vad jag ska döpa den till. Men ni ser väl just nu, titta vad det står. Fan, det var länge sedan jag gjorde en video när jag tränade. Alltså en gymvideo, som, alltså på gymmet, det var länge sedan. Och idag är det dags igen. Många har skrivit till mig, vi behöver gymvlogs. Gör det, och det kommer idag. Så det här kommer bli fett som fan. Glöm inte att lämna like på videon om ni vill ha mer såna här grejer. Och prenumerera om du är ny. Och jag vet klockan är fett mycket. Men jag måste göra min frukost nu. Jag måste käka. Jag funderar bara på att dra en snabb städning i rummet sen. Eller bara fräscha till det. Men det ser bara så här. Alltså om inte jag bäddar min säng. Och bara låter den vara så hela dagen. Jag mår typ dåligt då. Alltså jag mår riktigt dåligt. Jag mår bra av att bädda sängen. Det låter helt sjukt, men det gör jag faktiskt. Nu går vi ner. Och gör lite frukost. Jag funderar på att göra det på grillen. Jag ska berätta när vi kommer ner. Men vi rullar ner till grillen i alla fall. Ja, vi skönheten. Åh, fy fan. Okej, så det som hände igår. Det var att det var en extrem jävla storm som kom från ingenstans. Det började blåsa och regna, snö och allt möjligt. Och mitt skydd jag har över grillen, det försvann. Det blåste iväg och jag vet inte vart det tog vägen. Jag såg det här någonstans på altanen igår. Men nu har inte, jag har ingen aning vart det är. Så jag tänkte att vi går på en liten jakt faktiskt efter det. Så jag har ju en känsla, alltså det är bara en känsla att min farsa har hämtat skyddet och gömt det. Typ här inne. Fan brukar gilla att pranka med mig och hålla på. För han sa till mig att skyddet var borta. Ja, där ligger det. Där fucking ligger det. Ja, nej, men då kan vi passa på att hämta en mocko. Tjena, tjena, vad vi har idag? Vi vill ha en limon, det är sommar, det är sol. Verkligen, sommar och sol. Woo! Summer edition, och det är snö. Fan vad bra. Så jag tog fram lite grejer och jag vet inte om det här kommer fungera. Men jag tänker att vi testar, det blir en jävligt rolig grej. Om det faktiskt funkar. Så även om ni såg min födelsedagsvlogg. Fan, läspa det där. Skitsamma. Jag fick den här i alla fall av mina polare. Brorsa och allt möjligt. Den här ska man kunna steka ägg på min, alltså på grillen helt enkelt. Så vi ska testa och steka lite ägg på den här. Och sen ska vi faktiskt kolla om det går att göra havregrynsgröt på grillen också. Så jag har ett glas vatten och lite havregryn. Och ska vi se om det går. Går det här så är det fucking känsla alltså. Ja, det här kan bli riktigt jäkla nice. Så vi går ut och sätter på grillen och kollar. Det är bara jag som alltid bara går ner lite halvt med dojorna, med fötterna. I skorna när man bara ska gå ut en liten snabbis. Sätter vi på den här rackan. Ja då. Här har vi grillen så att säga. Då kör vi igång då. Vi drar igång alla brandar känner jag. Vi vill ha skön värme här. Skön styrka. 3, 2, 1, fireball. Ja, det var inte värsting men ja, det funkar. Vi stänger in här och väntar tills det kommer upp till, jag vet inte hur mycket grader vi ska få upp den här rackaren till. Jag vet, alltså när man steker ägg och bacon, eller ägg och gröt och så vidare. Jag har ingen aning. Vi testar oss framåt. Tjena. Fan, det är lite tuffare tider just nu och sånt här kan vara bra att kunna göra om man får strömavbrott i huset eller vad det kan vara. Grillen fungerar ju alltid om man har gasol eller om man kör kolgrill, då kan man göra det. Själv kör jag på en gasolare idag. 150 grader är vi uppe på nu, är det någonting man kan leka med? Jag vet inte faktiskt. Nu testar vi. Vi är på 170 grader typ. Så det vi då kommer göra, fan jag skulle behöva, jag är ensam nu, det skulle behöva. Vart är min hjälp? Kör vi. Nu ska jag. Kör vi typ här.
Så. Fan, hon håller på att bygga dem. Jag tänker att jag gör äggröra i den här. Oh, det här blir bra. Ser ni vinkeln eller? Woho! Let's go. Tänk om det fungerar. No joke. Hur många ägg vill vi göra? Oh shit! Knas! Jag vet inte om jag ska knäcka äggen. Så. Där. Där ja, let's go, let's go. Nu har vi gröten, let's go. Så jag blir så jävla kladdig och äggig om mina händer. Så jag vet inte, fan, det här är typ nice funnel. Okej, gröt. Oh, det där blir nog lite mycket kanske, eller jag vet inte. Så, jättebra. Sen behöver vi lite vatten på det också, på gröten. Ringer på luren. Sådär, nu stänger vi igen. Vem är det som ringer mig nu? Ja, det är jag. Tjena, hej. Tjena. Har du gått upp nu? Ja, jag står ute och gör frukost på grillen faktiskt. Jag gör lite gröt och ägg på grillen. Jag skojar inte alltså. Jaha, du fick ju rätt. Åh, jävla gröten! Den blir klar dill. Vad händer? Oh, den ni ser inte. Kolla gröten. Den är, alltså, nej, jag skojar inte när jag säger det. Den är... Den blir klar skitsnabbt. Vad händer? Den är ju svinnice. Jag häller mer alltså. Skiter du. Det är ju konung. Flyger havrekorn över hela grillen liksom. Kör vi allihopa, let's go. Jag vet inte hur bra vinkeln är och jag tror inte ni ser jättemycket. Det är en liten snedkamera också, men fan, vi gör frukost utomhus, där får vi härda idag. Fan vad vatt, alltså den här gröten blir legit bra, jag skojar inte. Alltså säg till mig att det här är dåligt och du är inte konung. Ja, det här blir gott, fan vad nice där. Du lägger den där. Jättebra. Äggröran tog lite längre tid att göra än vad jag faktiskt trodde. Så där var vår gröt, den ser faktiskt väldigt bra. Den blev jag extremt förvånad över. Men sen har vi äggröran som inte riktigt vill samarbeta. Den tar tid. Alltså, man ser att det kommer bli bra. Men det tar tid. Jag tror att den är så här räfflig i den här formen. Så det är inte en nice idé. Och sen, jag vet inte riktigt. Man skulle nästan vilja ha som en stekpanna man lägger på grillen. Då hade det fungerat jäkligt bra tror jag. Men nu får jag bara stå och röra om fett länge och det händer minimala grejer. Så jag tycker vi ses när det är klart och stänger av kameran, för det här är bara onödigt på mitt batteri. All right. Det här blir typ äggröra. Det här blir typ äggröra jag råkar. Jag fick till. Inte super nice, men den duger. Jag har stått och krigat nu här i, vad är det, en kvart, 20 minuter säkert. Och jag såg fan, alltså jag lade upp en jävla story igår på Snapchat när jag gymmade. Och mitt hår såg så här skumt ut, typ. Jag vet fan, det såg typ blekat ut, eller blekt ut. Så jag vet inte fan, jag har fått hur mycket frågor som helst. Samuel, har du blekt ditt hår? Oh, har du färgat håret? Jag kan bara säga nej, det har jag inte gjort. Så mitt hår är lika förjävligt som vanligt. Och det var fett länge sedan jag klippte mig. Borde jag klippa mig? Nej, jag vet inte, jag funderar på att spara ut långt som fan alltså. Jag vet inte, vad tycker ni? All right, så där är framför oss. Äggröran, gröt, nocco, lite kaffe, oh. The boss. Lite vatten. Och sen tänker jag typ att vi kör en banana på det hela också. Kan vara nice. All right. Så det här tog ju lite längre tid än förväntat. Och det tog mycket längre tid än vad... det hade gjort om jag hade gjort det inomhus här. Och jag sitter med mössa på mig. Det är april. Men det är snart, all right. Så, vad gör vi då? Vi kör... Alltså helt ärligt, jag är typ nöjd med hur gröten blev och hur äggen blev. Alltså äggen var ändå rätt jobbigt, det tog tid, jag vet. Men det var så här, det var värt det. Nu har jag gjort fucking frukost på grillen. Gjort ägg och allt möjligt. Så det känns bra. Det är liksom, det är en check jag har. Det är en check man har gjort liksom, så här för livet. Så gröten, kolla det här ser bra ut. What the fuck, det här ser inte dåligt ut någonstans. Så kör vi en banana på det. Lite lätt, sådär. Skitbra. Liten banan, vad ska man säga, 100 kals max kanske. Det blev ju lite torrt, men jag kan tycka typ så här. Det kan vara nice typ ibland. Alltså det låter sjukt, men det kanske är bara jag som är real liksom. Äggröran, där är 4 ägg då. Men det ser inte ut som 4 ägg, för så mycket har fastnat i kanter och grejer. Men det är 4 ägg, det ska vara 4 ägg. Lite salt. Låt oss testa hur det smakar då. Nu ska vi se, vi börjar med gröten. Kör vi. Gröten har nu blir lite kall, inte kall men alltså, jo, ljummen, mer åt kall hållet tror jag. Men det funkar, ja bra, och den här varm, fett nice, 100%. Nu ska vi testa äggröran, så den här äggröran, den ser inte ut att vara helt klar kanske riktigt, men den ser ut som så här, du vet,
hotellfrukost äggröra. De ser inte riktigt så helt klara ut, men det är... kanske de är, jag vet inte. Så här ser den ut. Äggröran på min grill. Vad blev resultatet? Ja, det är fan bra. Det är fett bra. Mm. Det var riktigt nice. Den här har ju bollt sin värme lite mer också, för att den låg kvar väldigt länge. Gröten tog jag bort bara efter några minuter. Så den här gröten har jag bara legat i sin stackars kastrull här och väntat på att bli uppäten i 20 minuter kanske. Medan äggen här ligger helt färska och varma liksom. Det var perfekt värme på äggen alltså, verkligen perfekt. Så jag ska smälla i mina frukosten, dricka mitt kaffe. Och glöm inte att dricka vatten, det är fan viktigt också. Drick inte bara energy stuff liksom. Viktigast av allt, det är faktiskt vattenflaska. I alla fall på gymmet där jag kör, för du vet så här, vattenkranen är längst bort från alla grejer. Har man inte vattenflaska med sig, då är det GG. Och jag blir fett törstig. Varje gång jag gymmar, jag är jättetörstig, så det är fett jobbigt de gångerna man har glömt faktiskt att behöva gå fram och tillbaka hela tiden till den här grejen. Och sen är det så här sensorgrej på den, så att man kan ringa en kran. Så det är så helt fuckat, man måste ha flaska med sig. Så vattenflaska, bra och viktigt av minst gymmet. Och idag är det leg day också, vi ska köra ben idag på gymmet. Det kommer bli galet. Jag ska inte gymma själv, jag ska gymma med min polare Kasper. Och jag och han ska faktiskt hoppa på en grej nu. 2 månader framöver här, och det kommer vi snacka mer om när vi har träffat Kasper. Men jag tror ni har sett honom på kanalen innan. Men det är han jag ska träna med idag, jag har aldrig tränat med honom tidigare. Så det blir ben för både mig och honom idag, det kommer bli fett kul. Det här ser jag fram emot, han kommer till mitt gym och ska gästa. Mitt gym, det låter så jävla konstigt att säga mitt gym, det är inte mitt gym någonstans, vad fan säger jag? Let's go! Nu går vi in i den här grottan ännu en gång. Det är någonting jag ska hämta här, som inte är här. Tjena tjena! Let's go! Woo! Dörrar ner upp. Jag väntar 2 bars, en till mig, en till Kasper, som vi ska käka nu innan gymmet, så man får lite extra energi. Ben är en stor, stor muskelgrupp som kräver mycket energi, och då behöver vi energi för att klara av det. Så jag tog med mig en proteinbar, inte värst grej liksom. 180 kals tror jag, 200 kals, 20 g protein. Så nu ska jag åka upp och hämta han, och sen ska vi då träna. Det här blir fett som let's go! Alright, då är vi utanför gymmet. Jag har hämtat Kasper, tjena! Och du bara sitter med luren. Ja. Riktigt osocial. Nu är det dags, jag vet inte, ni kanske känner igen Kasper, har med några videos innan. Som bartender och allt möjligt. Och nu är det dags, vi ska gymma. Och vad är tanken? Samer körde ju en 30 dagars bulkvideo med Daniel Gohari förut. Och nu så ska jag och Samer köra istället att vi ska deffa i 2 månaders tid. Mm. Och typ ge lite tips och tricks, visa lite olika övningar, typ så här, varje gång vi gymmar. Lite snack om mat, lite vad man kan ta och göra. Hur man ska typ klara sig till sitt mål, det ska typ vara en, hur ska man säga, en inspiration för andra att kunna deffa. Och vi ska visa att det är egentligen inte så svårt egentligen som det är. Exakt, det där är bra förklaring, fett nice. Grejen är så här, varje vår så brukar jag köra en liten diet. Jag har kört 30 dagars, förra året körde jag 36 dagars och så vidare. Och Kasper hoppade på en, du ska börja deffa, köra en diet för typ 3 dagar sedan. Och jag tänkte bara, fan, jag tänkte typ också börja nu, typ 1 april. Så varför kör vi inte bara tillsammans liksom? Du vill liksom droppa i vikt. Jag vill också droppa lite i vikt. Så vad fan, vi kör bara tillsammans. Många har skrivit till mig bara, fan Samuel, blir det en ny def-serie i år och så vidare. Många uppskattar den. Jag tycker det är kul att göra den. Så jag tänker bara, vi kör. Och jag vill egentligen visa alla att det är inte så svårt som man tror att det är att gå ner i vikt om man vill göra det. Och att nå sina mål och så vidare. Så Kasper, vi kör i 2 månader nu. Så det är bara det, alltså, vi ska bara egentligen visa att det inte är så svårt. Det ska vara en inspiration för er att, så ni vet någonstans vart ni ska börja på vägen. Vi kommer ge er tips om alltså mat, gym, alltså supplements du kan ta, alltså allt du kan tänka på. Ja, exakt. Och idag kör vi. Jag har typ smygstartat det här i typ 3-4 dagar. Jag bara kör liksom mycket cardio på gymmet. Jag börjar tänka lite mer på kosten. Inte lika mycket hamburgare. Du vet, mycket sånt där. Så det kommer bli fett nice. Jag kommer ta lite före efterbilder. Men jag tänker att jag kommer inte... Du ska också ta lite före efterbilder. Ja, vi båda ska ta före efterbilder. Ja, lite videos och så vidare. Men det kommer vi visa när resultatet är klart. Och jag tror det kommer bli... För, alltså typ 1 juni tänker jag. Idag är det typ, vad är det idag? 6
april. 3 april är idag och det är fredag. Så vi kommer köra i 2 månader ungefär. Det blir okej, första ska vi köra till 6 juni då. Ja, vi kör till 6 juni. Sveriges nationaldag, då händer det. Då händer det. Så det där kommer bli fett nice. Som jag sa innan ska vi köra ben idag och jag har med mig en sån här till dig. Jag vet inte, jag tycker typ det här är en bland den bästa barbells barsen. Den här är väl inte ny? Nej, den här är gammal. Den här, jag gillade inte den här först, men sen bara från ingenstans bara började älska den här. Dra ett smaktest, vi ser vad vi tycker om den här. Kör jag på den. Ja, jag tycker den är bra. Ärligt, säg ärligt vad du tycker. Du kan säga att den är äcklig om du tycker det. God. Mm. Smakar choklad. Ja. Lite karamell. Mm. Ja, typ choklad. Ja, det här är liksom 200 kalorier, 20 gram protein. Det är bra. Det är nice. Det kan vara schysst att ta in i gymmet liksom. Så. Ett tips. Redan nu, alltså no joke, som jag inte har använt innan, men som jag började för 3 dagar sedan. Det är fan appen Lifesum. Mm. Och så där jag skriver in allting och det är fan. Utan att, alltså helt ärligt, det hjälper. Alltså appen hjälper. Om du är dedikerad, du skriver in allt du äter och allt du gör, alltså bara på några dagar du kommer se progression. Det du nämnde om Lifesum och så vidare, det stämmer, det är fett bra. Och grejen är, alltså så här, ja, jag kör samarbete om Lifesum och det är för att ska vara helt ärlig, det är ett av mina, du vet, så här samarbeten högt upp på listan som jag är liksom nöjd och väldigt stolt att jag har, för det är en så jäkla bra grej. Och det handlar inte om att du måste räkna varenda kalori och hålla koll på allt du käkar och skriva ner allting. Det handlar om att kanske du kan göra det om du vill, såklart, men det kan vara flera grejer som du inte vet vad, hur mycket det innehåller, och du blir helt förvånad när du ser, oh shit, det innehåller så här mycket kalorier, så här mycket protein, det är så här mycket fett i det. Så du kan bara kika upp grejer som du undrar över vad det innehåller, vilket är en extremt bra grej, och det antar jag att det är det du har kollat lite också, eller? Ja, så alltså, det är framförallt, men alltså legit, typ, det bästa som finns med appen är att du kan säga, alltså du kan typ scanna den här. Ja, precis. Och så kommer det upp, för om du inte hittar den i appen. Jag brukar gå runt i matbutiker och bara scanna. Det är skitnice att se. Så ser man bara, shit. Jag såg liksom en så här salsa som man har på tacos och grejer. Ja. En hel sån burk på typ 80 kalorier bara. Ja, det är typ ingenting. Nej, det är ingenting. Och det är asnice att bara smälla på. För det blir, jag smäller på det till min ris och tonfisk och grejer. Och det blir hur mycket lättare som helst att käka. Så bara det är så här, det är nice. Det är fett nice. Mm. Men vi tänker att vi sänker den här proteinbaren. Sen ska vi in och köra ben. Och det är många som frågar mig bara, Samme, kör du ens ben någon gång? Och du vet, jag kör fan ben. Jag brukar köra det en gång i veckan, ibland 2 gånger i veckan. Jag tänkte visa er när jag kör lite ben och hur det kan se ut. Ja, hur det kan se ut helt enkelt. Och visa att jag faktiskt kör ben. Och ben bränner man så otroligt mycket kalorier på. Så det är fett bra att köra mycket ben under en diet om du vill gå ner i vikt. Nu jävlar kör vi. Det kommer bli fett nice. Nu går vi in, let's go. Alltså jag har aldrig i hela mitt liv kört cross trainer. Man, jag hade en sån här hemma. Det blir cykel istället. Vi sitter bara dega på dem. Ska vi se hur mycket kalorier vi bränner där? Hur mycket kalorier, Kasper? En. Ja, men hur mycket ska vi bränna? 200? Ja, 200. Okej, okay, så vi ska bränna 200 kalorier på cykeln. Så där är själva uppvärmningen. Så kör vi helt enkelt. Vi bytte till löpandet så att för cykel var ingenting för oss. Hata cykel. De här var upptagna i början. Ja, de var upptagna innan, men nu är de inte upptagna. Så vi kör 200 kalorier på löpande sätt. Vi kör 20 kalorier där. Men vi kör 200 nu. Så nu startar vi. 204 kals. And we're done. Snyggt. Hur mycket har du bränt? Jag tror jag kom till 216. Kung. Nu är vi bra uppvärmd då. Nu är det dags för lite squats. Det är där vi börjar. Nu börjar benpassa på riktigt. Let's go. Det är dags. Vi börjar med squats. Det blir helt benpass då. Det kommer bli köttigt. Så jag är redan lökig liksom. Bränt över 200 kals på bandet. Och lite på cykeln också, får man inte glömma. Så vi börjar med squats. Det här vi kör, där vi hänger. Och jag visar precis Kasper, lite olika tekniker man kan köra på squats. Jag kan visa er också nu om ni vill se. Det finns lite olika typer av tekniker man kan köra när man kör squats. Allt handlar egentligen om hur du... Här, jag kan stå här istället. Mm. Allt handlar egentligen om hur du placerar dina fötter. Till exempel, kör jag rakt, så. Och inte så jättebrett med benen som ni ser. Nu ser jag bredare, men står jag typ så. Och kör hela vägen ner så här. Då blir det väldigt ostabilt. Du kan liksom... Lätt trilla om du har dålig balans och så vidare. Och du kör. Nu är det jävligt mycket quads, alltså främre lår. Skulle jag köra lite bredare så. Och fötterna lite utåt snett. Istället för rakt fram. Och då kör jag den här. Då blir det mycket mer alltså bakre lår, röv och allt det där. Jag brukar köra lite blandat. Jag brukar köra ibland. Vissa sätt så här. Lite snett med fötterna, jag tycker det är skönt. Får man bra stabilitet och grejer. Så kör jag bara, bam, bam,
Bam. Ibland kör jag de här. Jättebreda. Det är olika. Och ibland kör jag de här också. Bara för att få mer jävla press i quadsen. Så jag tänker att vi kommer köra ett uppvärmningssätt. Och vi kommer jobba oss upp med vikten. Och när vi kommer till en vikt där vi tar 6-8 reps, alltså repetitioner, då kör vi kanske 2 sets där, kanske 3, och sen trappar vi neråt. Så det blir totalt kanske 7-8 sets här per person. Så det blir jävligt köttigt. Squats är en av de bästa benövningarna som finns och tar extremt mycket överallt. Fett bra övning. Nu kör vi igång. Alltså, du gör det jävligt bra. Jag tycker det. Hur länge sedan har du kört ben? 1 år sedan, no joke. Ja, 1 år sedan. Jag kan känna ibland när jag inte kört ben på ett tag. Man är borta och sådär. Det är tungt som fan. Ja, det är tungt. Man har glömt bort hur nästan man kör. Men jag tycker Kasper gör det jävligt bra. Folk har svårt med skott. Hur man ska stå. Man har svårt att gå ner. Jag tycker det går ner bra. Du sa att du inte kunde gå ner så djupt, men jag tycker ändå du gör det bra. Så. Nej, jag har typ korta hälsenor. Ja. Men där går det att träna upp och sen kan man ju lägga typ en vikt på hälarna och grejer. Alltså att köra ass to the grass, det är det bästa såklart, men det är svårt, alla kan inte det. Jag tror inte jag heller kunde det i början. Men det gör det jävligt bra. Den här formen vill jag se framöver, snyggt. Men det är tungt. Det är tungt, det är så. Kör vidare. Hur mår vi? Jag mår bra. Det brinner som fan i benen. Men det är så det ska vara, det ska vara skönt. Så är det. Vi är klara med skott. Nu ryker tröjan. Vet inte riktigt hur det ser ut här under nu. Men jag vet inte hur mycket man ser av löken. Är det mycket? Ja, det man ser här bara. Jag har inte avlidit mycket. Jag har svart tröja. Så hade jag haft en ljusblå sån här, då jävlar. Men jag känner mig bara helt kladdig liksom. Mitt nylle är helt galet också. Vi är klara med skott. Jag är nöjd. Jag tyckte vi gjorde bra ifrån oss. Det kändes bra. Det känns i dina ben. Ja, och vi har flera övningar att köra. Så ingen lall nu. Nu kör vi vidare. Nu är det utfallsteg. Let's fucking go. Nu är det dags för utfallsteg. Kommer köra på en lång grön matta här. Bara gå fram och tillbaka. Uttaget. Ja. Snyggt. Kör vi igång. Ett set är fram och tillbaka på hela mattan. Som ni ser. Den är, går liksom härifrån hela vägen dit. Så det, den är väldigt lång. Det är 15 meter eller? Jag vet inte, men jag tror det är 16 reps per ben om man kör fram och tillbaka. Och det är ett set, så jag tänker att vi kommer köra 3 sådana här sets. Det blir perfekt. Kör vi. Där kör vi. Där kör vi. Hur mår vi? Du sa att du ville swisha mig för att jag skulle få sämre. Nej, jag kommer inte kunna gå efter det här. Det där vill vi höra. Det där gäller vi höra. Kör vidare, vi är inte klara någonstans. Hur mår du? Det mår ju bra. Jo, men jag har ingen känsla i benen nu. Bokstavligen. Right. Alltså jag ser bara att Samuels benpass är fan inte att leka med. Och ändå blir jag mobbad för att jag kör inte ben. Jag är helt ärligt nu. Vi har kört skott, vi har kört utfallsteg, vi är klar med utfallsteg. Vi filmade bara ett set vara. Jag filmade när jag körde ett. Jag filmade när Kasper körde ett. Så vi körde 3 sets. Ett set är liksom fram och tillbaka. Så vi körde liksom 3 sådana. Det är det jävligt bra faktiskt. Så nu har vi kört 2 övningar. Benen är... Det är bra bränna idag. Vi är döda.
Vi lakar, men jag känner att vi har fortfarande energi kvar. Och vi ska köra mer. Så vi har lite övningar kvar. Vi är inte klara någonstans. Jag ser att du blir förvånad där. Men nej, vi är inte klara någonstans. Vi ska bränna över 1000 kals idag. Vi är inte där än. Tjena, tjena. Okej, let me copyright på den här videon. Kommer tjäna 0 kronor. För det är music, skitsamma. Vi har gått över till en tredje övning. Som bakelår. Så den här övningen är fett bra. Jag kommer höja vikten. Jag kommer smälla på en 10 på varje. Jag har 15 på varje sida. Det är bra. Att man får garanterad träningsverk i hamstringen efter den här övningen kan jag garantera det. Alla gym har inte den här maskinen, vilket jag vet. Det är ganska rare att de har det. Men om ni har den, kör den. Den är fett bra och jävligt. Byter man. Kasper frågar precis som man gör. Om du vet hur man gör. Bam. Nästa ben. Vi kommer köra typ 4 sådana här set. Jag tänker att vi kan supersätta, så vi kör leg extensions bredvid där. Det skulle kunna göra så går dubbelt så snabbt, för ändå liksom, där är quad, så här är bakelår, så det blir nice. Kör vi. Supersätta med leg extensions. Kör vi. Kör ett ben i taget. Från höger. Bam. Skulle fan kunna smälla på en vikt. Det är för easy. Touch alive bara. Vad har vi nu? 15 plus 10, har vi det? 25. 25. Let's go. Jag tror vi har kört 3 sets på varje, den och den här nu. Tänker vi köra ett sista set på den och den här. Sen är det vader, sen är det finito. Kasper känner sig spyfärdig typ. Han vill typ spy, alltså han mår illa. Så jag förstår han. Vi har kört. Okej, säg ärligt nu, vad tycker du om passet? Alltså helt ärligt, jag har inte kört ben på ett år, eller jag har inte gymmat på ett helt år. Och sen... Alltså det här benpasset, och få starta med det, det var fan som en chock. Alltså det var som en chock. Alltså det... Jag tänkte säga att ah, vi ska bara köra lite så här, lite squats, lite hams, lite vader och allting, men alltså... Det här var hårt. Det här var riktigt hårt. Det här kör jag en gång i veckan, ibland 2 gånger i veckan. Alltså jag mår på riktigt, jag har druckit för mycket vatten också, men jag mår illa. Ja, men jag förstår, jag kan också må illa när jag kör ben, eller det händer väldigt ofta. Så jag tänker att Kasper får strunta i de här 2 sista seten här. Så hoppar han direkt till vader, för det är viktigt att få in vader. Så och vader är inte så jävla jobbigt, det är bara att sitta där och bara dutta lite med fötterna. Bara sitta och dutta. Bara sitta och dutta. Så, det är sista övningen vi kör. Vi är klara med passet. Vi har kört, vad är klockan? 17.20 klockan, vi var här ganska precis. Hel och börja köra. Alltså 15 menar jag så. Så vi har kört i över 2 timmar på vårt gym. Då har vi kört löpband och vi har kört ben och allt. Alltså, bra pass. Det har varit ett jävligt bra pass. Vi kommer snacka lite mer om det här lite senare. Ja. Men... Nu ska vi gå och handla lite käk på butiken bredvid här. Och sen då vem till mig och göra något käk. Klockan är ganska mycket, men nu drar vi härifrån. Vi har varit här alldeles för länge. Bra pass, jag är fett nöjd med det här passet. Fan vad nice, träningsverk imorgon, 100%. Det ska vara jobbigt, annars kommer inga resultat. Nej, sant. Vi är på Sidigross nu, ska handla lite. Vi har tonfisk hemma, jalapenos. Ja. Nej, skit i. Vi har tonfisk hemma, vi har ris samma. Jag tänker vi har tonfisk ris, men vi behöver någon sås till det. Som har lite kals. Dipsalsa, är det sån? Jag vet inte om det är den. Den här är ju medium stark. Ja, men jag vet inte om den här, jag tror den här. Ja, det här, 80, kolla, 80 kals. 250 gram. Hela den här 80 kals, det är ingenting. Det är ju hur värt som helst. Jag tar en, alltså lite en sån här. Ta hot då, det blir godare. Nej, men jag gillar inte för hot. Men ta medium då. Det här är mild, hot. Det är inte medium. Det här är medium. Jag ska bara kolla så att det är samma, det lär vi vara samma. 800 g här på. Så vi tar gram. Tar 800, 256 kals i hela den här. Fy fan, det är ingenting, alltså det är en proteinbar. Ta den sån här, dunder. Här har allting behandlat. 193. Vi har lite käk där bak. Vi köpte, om ni såg nog vad vi köpte.
tonfisk, någon så här båtar, båtbröd där man lägger liksom typ som alltså det blir typ lite så här mini tacos fast med tonfisk. Lite nyttigare. Ja, ja, väldigt mycket nyttigare. En sån här båt är 75 kalorier. Men det var min, det var 60. Nej, det var den där andra du kollade. Nej, 75 kalorier var det en båt. Så käkar man typ två båtar var så är det 150 kals. Sen kör vi bara tonfisk och lök, tomat. Ja, lite salsa, sås. Isbergssallad, ja. Ja, det här blir bra. Det blir en bra måltid. Vi vill få den att landa på typ 600 kals max. Ja, jag tänkte säga det. 600 kalorier. Det är bra. Vi brände ändå typ 1000 hus. Ja. Nu rullar vi hem och käkar. Klockan är mycket. Hej. Tjena, tjena, tjena. Vi är hemma och nu gör vi lite käk. Så det vi tänker då är att en sån här ubåt är 75 kalorier. Vilket är väldigt bra. Alltså det är inte överdrivet mycket. Så det går. Jag tänker att vi kör två var. Två, tre var. Ja, två, tre var beroende på. Alltså nu har vi bara käkat frukost. Klockan är väldigt mycket. Jag vågar inte ens nämna hur mycket den är. Jag vet vad, vi kan låta dem vara. Ja, jag tvättar händerna. Både med tvål och vatten och diskmedel, handsprit, allting. Så var lugna allihopa. Så tänker jag väl att vi kör lite tomatoes. Vi ska göra som en skön röra liksom. Tomat, gurka, lök och tomater helt enkelt. Så jag tomat två gånger kanske. Det gjorde jag. Tvätta de här, viktigt. För de här, grönsaker, kom ihåg det. Har haft massa giftiga medel på sig när de har fraktats i alla flygplan och båtar på det. Så det är viktigt att tvätta bort det, man vet aldrig riktigt. Så där, skitnice. Vi skär upp en tomato. Skär upp tomaterna. Jag är inte jätteduktig på att skära upp. Jag är fan det. Grönsaker, ja, men jag ska visa att jag kan också. Alltså det är skitsamma, det ska ändå ner i magen och blandas runt. Nu kommer folk hata. Filip Poon, om du kollar på det här. Jag vet shoutout att du, till dig. Shoutout till dig. Du är en gud på att skära grönsaker, det vet jag. Grönsaker är fan bra när man dietar, det är nice. Det blir färgrikt på tallriken. Så något sånt där tror jag blir bra. Kan lägga lite mer sen om vi vill ha. Vi vill ha en gurka. Sen beror det på lite hur tjocka skivor man vill ha här. Jag tycker det kan vara nice med lite tjockare. Jag undrar hur det här kommer smaka. Jag har faktiskt aldrig smakat den här typen av rätten. Alltså jag brukar käka tonfisk ibland, men det är väldigt sällan. Och det som är roligt är att jag och Kasper, våra smaklökar är verkligen exakt, alltså likadana. Vi gillar samma grejer och vi ogillar samma grejer. Det är helt sjukt, alltså vi har snackat om det där, alla möjliga grejer. Så det är jävligt kul faktiskt. Oh, nu börjar komma tårar här känner jag. Nu har vi lite bara alla möjliga grönsaker här. Tror det kan bli bra. Nästa som man ska, kanske skulle kunna ha en till lök, men vi har salsa och grejer också så jag tror det här räcker typ. Och det jag tänker nu är att vi kommer öppna upp en tonfiskburk. Sådär. Det där kommer stinka hela köket. Morsan har... Jag rev upp. Det där gjorde ondare än vad det ser ut. Okej, så det här är tonfisk i vatten. Och det är viktigt att ni tar tonfisk som har läggt i vatten. För att om ni tar i olja så är det inte lika nice helt enkelt. Jag blöder i handen, jag vet. Nej, men det jag sa innan. Se till så att ni inte köper tonfisk som har läggt i olja. För då flyger kalorierna upp en hel del. Det kan jag tala om för er här och nu liksom. Jag vet inte hur mycket till som får plats. Kanske en till typ. Jag tänkte typ att vi skulle ha två stycken tonfiskburkar var. Det blir bra. Typ alla som kollar på videon nu kommer hata och bara tonfisk är jätteäckligt. Men det sitter säkert någon nisse där som gillar tonfisk. Så shout out till dig som gillar tonfisk. För tonfisk är gott. Man kan göra det fett gott. Så där, nu har vi tonfisk och lite grejer. Så som jag kommer göra det. Så, jag kommer lägga upp en båt. Så där. Sen så kommer jag att börja med tonfisken. Här. Så där. Lite till. Och sen då fylla. Jag pillar med fingrarna, jag vet kanske inte så jättebra, men jag, som sagt, jag är ren. Så där och lite lök. Svinbra. Och sen till det sista, salsa. Alltså blöta händerna så. Så. Kör lite salsa på det här, medium starkt. Häller i, så. Okej, ska jag ha ett smakprov och testa det här? Nu ska vi helt ärlig hur det här kommer smaka. Let's go. Oj, det var bra. Det var fett bra. Jag tycker det är skitgott. Ja. Mm, nice. Det blir lite kladdigt, jag vet. Jag är röd om näsan säkert och att mig kladdig. Jag pratar med mat i munnen, men det är nice. Jag tänker att vi gör typ två var från här. Kanske tre var. Beroende på hur... Det är inte, alltså 200 spänn, det är inte så dyrt. Fett nice. Nu är vi mat till Kasper också. Tjena. Det smakar in. Det är gott faktiskt som fan. Men jag gillar tonfisk. Ja. Så det är gott.
Okej, vi räknar ut. Det är typ 194 kalorier i en tonfiskburk. 194 kalorier. Och det är 46 g protein i en hel burk, vilket är jäkligt bra. Den första jävla sidan är uppe. Det är helt... Den är alltid uppe. Nej, ta bort! Första sidan då uppe i Hellcase. Vi har tränat, vi har käkat. Jag är fett nöjd med vad vi gjort idag. Det känns fett bra. Jag äter klint. Jag käkade liksom ägg och gjorde gröt. Alltså på, just hela på grillen, såg du det? Det såg jag. Ja, vad tyckte du om det? Var det nice. Ja, imponerad. Det var presenter där från födelsedagen. Ja, nej, så jag käkade gröt och jag, med banan och jag har käkat ägg. Och du, vad käkade du till frukost? Till frukost käkar jag 60 gram havregryn, 150 gram frusna bär och sen en skopa proteinpulver. Ja, det är asnice. Och sen körde vi ben på gymmet och körde lite cardio och sådär. Bra lunch som blev lite sent. Men alltså, man luras av hur ljus det är ute nu. Man tänker bara, ah, men det är lugnt, det är fortfarande dag så fort det är ljus ute, men så är det inte. Så jag tänker typ från och med idag, jag kommer börja gå och lägga mig 12, gå upp vid... alltså somna typ 1 i målet, gå upp i 9. Det tycker jag. Det är mitt. Ja. Men den här lunchen, alltså den var, alltså det var gott, det var billigt och det var bra. Du fick ja. I dig allt du behövde. Ja, mycket protein och det är det vi vill ha. Snåla lite på kolhydraterna och så vidare. Men kolhydrater behövs fortfarande. Få i sig också. Det är fett nice. Det är en serie jag kommer starta på kanalen. Jag vet inte exakt vad den ska heta. Ni kan typ tipsa om ni har några idéer. Annars så har, kanske jag kommer på en titel. Och jag har inte bestämda datum eller dagar som jag kommer lägga upp sina avsnitt. Det kommer bara komma lite random, ibland kanske kommer typ 2 avsnitt på en vecka. Ibland kanske kommer en varannan vecka. Det är lite random, alltså vi ska hålla på med det här igen då. 2 månader tänker vi. Och det är 6 juni. Det är tredje idag, va? Ja. Eller var det? Ja, det är tredje. Mm. Det är 3 april idag så vi kommer köra till 3 juni. Ja, vi trodde det var 6. Eller jag trodde det var 6. Du trodde det var 6 och jag sa 3. Jaha, okej. Okay. Ja, vi kör till 3 juni. 3 juni helt enkelt. Så 2 månader. Och jag tänker så här, jag vet ju i mitt huvud hur mycket jag vill droppa i vikt. Och du vet också, ja. Jag tänker typ att, ska man säga det eller ska vi bara låta det vara? Alltså så får folk se en transformation sen. När kameran av kommer vi ta lite bilder och allt så. Ja. Och sen i slutet, alltså sista videon, då kommer vi chocka YouTube. Vi kommer chocka YouTube. Alltså, jag kanske inte kommer chocka så mycket. Alltså, det enda jag vill göra, det är, jag vill bort med det här kroppsfettet. Jag vill att mina typ abs ska synas lite bättre och lite veins och sådär. Det är bara, jag vet inte vad jag ligger på för kroppsfett nu. Jag bara shredda ner mig lite, några kilo liksom. Du vill gå ner lite mer och jag tror din transformation kommer vara alltså, större, mycket större. Och det här är nice. Jag tror det är många som skriver till mig, frågar tips och tricks, jag vill gå ner i vikt och så vidare. Jag tror många kan uppskatta det här. Men det här ska vara som en inspiration, ja. För andra så att de själv vill, alltså gör det. Mm. För att vi ska egentligen bevisa att det inte är så svårt och jobbigt att... Folk målar upp en bild om att det är... Att du går hungrig 24-7. Ja, och att dieta, deffa är det svåraste som finns. Och det är inte. Man kan göra det bra, man kan göra det gott. Och jag vill bara säga det, jag är ingen utbildad PT. Jag kan inte allt. Allt jag säger behöver inte vara rätt och sant och så vidare. Det är inte du heller. Men vi gör det på vårt sätt. Ja, vi gör det på vårt sätt. Jag gör det utav mina egna erfarenheter. Och jag tror det kommer funka riktigt bra faktiskt. Ja, och längre fram i alltså, de andra videorna så kommer det komma mer alltså, mat, alltså... Olika övningar, lite tips och tricks, alltså vad man kan tänka på. Så det blir fett nice. Och just det, vi använder ju Livesam. Det är ju det också. Ja. Fett bra grej, jag snackade om den appen 1000 gånger innan. Men jag kommer fortsätta nämna det för det är en sån bra app. Den är fett bra, till som vi gör liknande grejer. Eller kanske gå upp i vikt. Eller bara hålla koll på den kost. Ladda ner Livesam, jag länkar 2 länkar i beskrivningen. En där ni kan få premium för 28 spänn i månaden. Vilket är... Sjukt jävla billigt. Det är sjukt billigt, det är ingenting. Och det är jag bra. Köpte ju det... Och då var det inte med din länk, men alltså det var ju alltså det var ju dyrare då. Ja, du skulle ha köpt med min länk. Köp med min länk så får ni 30% rabatt. Då får ni för 28 spänn i månaden. Sen finns en gratis version också ni kan ladda ner. Så jag länkar både beskrivningen. Kolla in det. Det är alltså tro mig, ni kommer tacka mig när alltså, den här QR-koden, alltså det är fan det bästa. Ja, den är helt sjuk, bara skanna. Ja, du skannar, du skriver in hur mycket gram och så får du svar på alltså du får svaret direkt hur mycket det är och då kan du tänka när det här kommer bli för mycket, det här blir perfekt. Ja, det är kanon. Ja, det är fredag och jag tänker att vi tackar för oss. Glöm inte att lämna like på videon och prenumerera om du vill ha mer. Och skriv fan kommentarer, alltså typ grejer vi borde göra eller jag borde göra. Se. Vad ni vill se för typ av grejer i den här typen av serien. Och det är väl det, följ på Instagram också, Sampevet heter det, där jag kommer uppdatera lite mer. Inom träning och stories och allt möjligt, så missar ni inte.
Nu ska jag få en diamond case, tror jag. Ska jag bara göra det? Är du redo för en diamond? Ja, let's go, let's go, let's go! Ja, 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 ja! Ska jag bara öppna en till? Öppna till, öppna, öppna, öppna. Öppna en till, era jävla idioter. Nej! Åh, oh, det är bra fick! Oh, what the fuck? Och jävla tack! Och 339 dollar! Lådan är 106. Jaaa! Yeah.